Då har det blivit dags för ett nytt avsnitt av Jespers Learning Tour och idag har jag förflyttat mig till Nyköping, ungefär 10 mil söder om Stockholm. Varför har jag gjort det då? Jo, för de här otroligt vackra sakerna, nämligen båtar. Och det är inte vilka båtar som helst, utan det är elbåtar. Och i den här lokalen så har Rejlers varit med och skapat en hypermodern, grön båtfabrik för företaget Exxo då. Och idag ska jag lära mig lite mer om hur de här båtarna funkar och hur den här fabriken funkar. Jag är otroligt upphetsad och glad för det. Häng med! Den här nya fabriken möjliggör ju egentligen hela vår uppskalning. Vi har en vision att vi ska ta bort alla fossilbåtar där ute. Och för att göra det måste vi tillverka många båtar varje år. Och här är det ju så att det kommer ju i slutet av det här året att komma ut en ny båt var tredje timme från den här fabriken. Är detta en erfarenhet som ni kan ta med er sen in i andra uppdrag då? Det skulle säga allting där vi har produktionsutveckling och där man vill ha någonting som ska industrialiseras framöver kommer vi kunna ta med oss det här. Vi jobbar ju som Exxor uttrycker sig och det återspeglar sig i projektet i sin helhet. Att man vill uppnå det här gröna. Men hur funkar en sån här båt då? Kom upp här Jesper, ska jag visa dig. Här har du ett gasreglage som du kör framåt, bakåt. Du har en stor skärm här, du har en touchscreen. Vilket innebär att du ser kartor, du kan styra lampor, musik, allting är på den här. Ja. Och så har du bara en ratt. Så kan du köra en bil, då kan du köra vår båt. Ja. Det är bara framåt, bakåt och så ratt. Vi har ju ett fruktansvärt ax. Mm. Så att när den här båten kör som vanligt, då motsvarar den ungefär som 300 hästkrafter. Mm. Men just i accelerationsmomentet, precis som du har en elbil, så är det sånt otroligt tryck. Då motsvarar det 700 hästkrafter. Oj. Så det som händer är att om jag skulle slå på ordentligt full gas nu, då skulle ju du flyga av om du sitter så här. Du skulle få hålla i det ganska mycket för att kunna hålla emot. Om man tittar här då så har du motorn har du här längst fram. Det är de du har tre stycken orangea kablar utifrån. Ganska liten motor ändå. Ja, den ser inte jättestor ut, det måste jag säga. Jag har haft en båt och den motorn såg minst lika stor ut som den. Sen har du två stycken 12-voltsbatterier, de här svarta boxarna som du ser här. Ja. De tar ju laddning från de stora batterierna. Vi har två stycken stora litiumjonbatterier som ligger här bak. 126 kilowattimmar totalt. Och sen har du den här motorn. Det är en rak axel raka vägen ut till en stor propeller, förhållandevis stor. Den är fembladig också, vilket är lite ovanligt. Och det är en anledning till att vi har så oerhört tyst båt. Den här båten är ju helt tyst. Ja, tack Jenny. Det är rätt bra att befinna sig på Learning Tour. Nu kan jag nästan allt när jag skojar bara. Men ganska mycket om elbåtar. Ja, tack kan du. Varsågod. Här är ju, den här är ju för markiserna, de här pinnarna. Den har ju markiser fram den här båten i så fall då, då har de här pinnarna. Och de kan vi ju bara plocka ur så förvaras de i en lucka. Rejlers körs ute på en helt unik kompetens för oss. Vi har ju byggt fabrikerna mycket mer så som man bygger fabriker i fordonsindustrin. Vi har ju inte tittat på båtindustrin, det är ju, tycker vi är det gamla, nu ska man byggas med fordonsindustrin. Och teamet från Rejlers har ju mycket erfarenhet av att bygga Scania-fabriker och det har varit helt ovärderligt för oss med den kompetensen. Vad har du och teamet lärt dig under den här processen då? Det är mycket, det är en helt ny produkt där det inte finns någon bakgrundsdata för hur saker och ting ska göras. Så det har varit en väldigt stor lärodel i hur gör man någonting som inte har gjorts förut. Det där blir en blueprint som vi ska kunna ta, placera, ta upp en ny fabrik mellan 6-12 månader på ett annat ställe. Så det, alla förutsättningar kommer finnas till det. Så den här är modulär då. Ja, men det är extremt kul, speciellt när det är en svensk produkt som är grön och ligger i framkant. Så det är riktigt roligt att vara med.